Hej och välkommen till Penser Bank och vår intervju med Instalco. Jag är med Robin Boheman som är vd på Instalco. Hej Robin. Hej, tack så mycket. Ni släppte ju Q1 här i morse. Ja. Stark rapport. Ja, det måste jag säga. Tillväxten 12,5%, kanske ett av de mest överraskande delarna i rapporten. Vad driver marknaden? Alltså den organiska tillväxten tänker jag framförallt på, de 12% där. Ja, men den drivs av att, som vi har sagt i tidigare kvartal, vi ser en fortsatt stark marknad. Vi ser fortfarande en behov av våra installationer. Vi är ju med och driver den här omställningen till ett grönare samhälle kan man säga. Och då behövs det installationer. Så vi har fortfarande en stark orderbok, vi har bra ordrar med oss in. Så att även om man kan liksom se en lite tuffare marknad och så har vi en trygghet i vår orderbok. Vi har byggt upp vår serviceorganisation så vi har en större andel service. Och vi fortsätter ta bra projekt. Mm. Och tittar man på någon typ av, ni rapporterar inte orderingång så det är svårt att prata om. Men om man tittar någonting på hur marknaden liksom ser ut, är det att, för det finns ju stor oro framförallt bygg och vart konjunkturen är på väg någonstans. Och vi vet att nybyggnation, du har pratat om förut, är svagt. Ja. Men resten av marknaden, fortsätter den rulla på? Eller finns det tecken på svaghet där också? Nej, men den fortsätter rulla på. Det är fortfarande, som jag sa, det är en bra marknad. Vi rapporterar ju inte orderingång på det sättet, det gör vi inte. Men tittar man liksom i orderbok delat på omsättning, om man tar den då, så ligger ju det ungefär lika mot föregående kvartal och kvartalet innan. Det ligger ungefär runt 70% av en årsomsättning i orderboken. Och det har vi haft det nu i något år. Så att den ligger stabilt, så det tyder ju på att vi tar orderingångar ungefär den takten vi betar av. Mm. Så där har det inte rört sig mycket. Och på det har vi också ökat vår serviceverksamhet från kanske då runt en 15-18% till att nu ligga på kanske 25, och något kvartal har vi till och med varit uppe och tittat på 30%. Så att det får man ju lägga till i den där orderboken egentligen. Just det. Och försöker man bryta ner det här? Det finns ju en volymkomponent och så finns det en priskomponent. Och det är svårt att säga, men om man försöker uppskatta lite, hur mycket pris ligger i det här? Nej, det är svårt att, ja, det är svårt att säga. Jag vågar nog inte riktigt dra på någonting. Jag kan bara konstatera att det inte bara är pris, utan det faktiskt är också volym. Så är det. Mm. Ja. Och det är ju positivt. Om man tittar på, om man tittar på prishöjningscykeln, för ni har gått igenom prishöjningscykeln och försöker skeppa vidare råmaterialprishöjningarna. Och den har ju pågått ett tag. Jo. Var är vi i den resan? Nej, men prisökningen är inte alls på samma sätt som de kanske var i 21 och under 22. Slutet 21 och under 2022, det är de inte. Men det är fortfarande prisökningar i systemet, det är det. Det var ju de stora förhandlingarna i, ska jag säga, eller installationsbranschen i alla fall. De sker i början, de är klara här, beroende lite på, men februari, mars, april där någonstans. Då sätter man priset och sen så eventuellt finns det i vissa parametrar liksom omförhandlingar. Sker ju kanske lite löpande beroende på produkten, men det där är stora fönstret där, om man säger så. Och sen så finns det ett fönster direkt efter sommaren. Det är väl där de större förhandlingarna sker under året, skulle jag säga. Och Finland, det är en annan ljuspunkt tycker jag i rapporten. Det är väl första gången på ganska länge som vi ser positiva signaler i Finland. En liten ljusning i alla fall. Ja. Berätta. Alltså, vi är ju inte alls på de nivåerna som vi var innan pandemin i Finland, där vi hade ett Finland som väldigt stabilt levererade 7%, 7-8% löpande. Sen efter pandemin så de har inte kommit tillbaka sen dess. Nu i kvartalet så hade vi ändå lite positiva tecken. Så får vi ju se om det liksom är faran över, skulle jag inte blåsa, men det är ändå kul att se i alla fall en litet liksom hack och kurvan åt den vända åt andra hållet. Så att det är väldigt vi tar lite mer order, vi ökar upp orderboken lite grann. Vi får lite mer positivt resultat, framförallt i Finland i mars, så att det var kul. Och NATO-inträdet, jag tror att ni nämnde NATO-inträdet på kolet. Att det påverkar lite positivt, att det byggs mer på grund av det som sker. Vi tror ju att det är en positiv signal. Vi kan ju inte säga att NATO-inträdet, det var ju bara ett par veckor sedan. Så det är nog överdrivet att säga att det har skett någonting. Men det är ändå en positiv signal, tror vi, utifrån bara att man tänker själv och man har ändå den grannen man har, så att säga. Så det borde vara ett positivt tecken. Och om inte annat så är det ju också en indikation på att den finska regeringen nu kommer behöva spendera x procent av sin BNP på militära anläggningar och militär materiell. Just det. Och det borde leda till byggnationer.
Så att vi tycker det är väldigt positivt. Ja. Fastpriskontrakten då? Vi pratade en hel del fastpriskontrakt de senaste kvartalen. Var ligger vi i den resan någonstans? Nej, men det återigen så här, det stora överraskningen kom ju där liksom förra året och kanske slutet 21 när den här liksom prisbilden slog in och man kanske inte var beredd. Och det finns väl vissa i marknaden som tycker att men det hade man väl kunnat se, men det finns alltid sådana här som säger att det visste man väl liksom, när man tittar bakåt, va? Men jag upplever att branschen var inte inställd på den här liksom, inflation på 10%. Och nu är man mer förberedd. Vi är mer liksom, vi har tränat, om man vill kalla det så, på det här inflationsklimatet som är ändå idag. Så man är mer förberedd. Sen är det klart att fortsätter det här att ligga kvar på 10% så kommer det vara tufft att få med den prisökningen konstant. Det är ju lite lagg i systemet hela tiden när du tar ett fastprisjobb, för du förhandlar ju här och nu. Mm. Och hur mycket påslag vågar du ta och hur mycket liksom vågar du räkna in och inte? Liksom. Mm. Industri då? Industri fortsätter växa. Vad är status? Hur ser det ut? Nej, vi fortsätter ju växa. Vi har ju ett mål om att fortsätta växa vår industridel. Alltså helt enkelt vår exponering mot industriella kunder egentligen. Mm. Så det är fortfarande installationsben, men vi jobbar mot annan typ av kundsegment. Då. Och tittar man hur Sverige utvecklas idag så utvecklas ju industrin i väldigt hög tillväxt. Det är mycket nya aktörer på marknaden. Det är många nya så att säga, kunder ute och gör saker. Även gamla kunder som ska ställa om. Återigen, vi kommer tillbaka till den gröna omställningen. Den sker ju också på industrisidan. Så att här har vi ju en tillväxtmöjlighet. Och här är vi ju en liten egen aktör på det sättet med vår Instalco-modell. Att fortsätta bygga på den industrisatsningen. Och den är väl ganska mycket mer fragmenterad också än vad byggmarknaden. Är det ungefär samma? Ja, när du menar fragmentering så antar jag att du menar liksom på objekt att titta på? Eller? Ja, jag skulle säga att nej, installationsmarknaden är ännu mer fragmenterad än industridelen. Industrin är mindre. Mm. Men vi har ju en ganska unik setup på liksom med vår Instalco-modell att kunna attrahera väldigt intressanta bolag inom den här sektorn. Och hur stor del av försäljningen är nu industri? Ja, det är nästan 20%. Nästan 20%, så ganska stort. Förvärv, ni hade ju ett väldigt intensivt förvärvskvartal. Flera av förvärven är relativt sett stora. Ja. Berätta lite grann mer om de här stora förvärven. Och enterställningar känns till exempel som ett, inte ett nytt ben kanske, men en liten annan inriktning. Ja. Nej, men vi kan ju ta dem i ordning egentligen, så kan man säga Lysteknik, det är ju en klassiskt Instalco-bolag på installationssidan, el i Oslo. Det skulle jag säga är väl en av de sista liksom, familjeägda större aktörerna på elsidan i Norge. Mm. En aktör, liksom en ägarbild som jag tror jag träffade första gången 2017. Då var det pappa och son som skulle driva och i samma veva så skulle man precis lämna över till sonen. Vi hade en dialog 2017 om att det kanske var liksom så att man skulle lämna över till sonen och låta sonen driva ett par år själv och sen så skulle vi höras igen. Och så har vi hållit kontakten sedan 2017 och nu var man mogen att ta beslutet och göra den här affären. Så det är ett bolag vi har haft lång relation med och följt under åren och så. Så det är jättekul att de väljer att komma till oss efter så här lång tid och också ett väldigt fint bolag. Tittar man på nästa så var det process, ja, jag kommer inte ihåg exakt om det var Processus eller Enter som kom in efter, för det var lite konkurrensanmälan och sådär. Men Processus då, lite mer industribolag, process, projektledning, industri-IT. De kan ju till exempel väldigt starka inom läkemedelsindustrin. Egentligen kan man säga att de kan ju komma in och bygga en läkemedelsfabrik åt dig som kund. Så de tar in också liksom underentreprenörer under sig och tar helhetsprojekt. Att de kan lämna över en väl fungerande produktionslina till dig. Då. Och det är ett bolag som till exempel två av våra dotterbolag, Teampipe och Liab, har jobbat en hel del med under en tid. Också där vi har haft en dialog med ägaren under en tid. För vi har faktiskt ett annat bolag tillsammans med dem. Så att det är också ett som vi har känt under lång tid. Tar du Enter ställning så var ju mer kanske utav karaktären att där fick vi en propå från säljaren som då var en ägarfamilj som ville sälja ett av sina dotterbolag eller man ska säga.
Och där de tyckte att vi var en part, så det var också en envägs, eller liksom, vad ska man säga, bara vi i processen. Och där vi då kom fram till att vi kunde vara en bättre långsiktig ägare. Och det passar ju jättebra för oss. Vi är nu Sverigeledande inom industriställning. Som man kan tycka är lite annorlunda på ett sätt, men det är också någonting som alla våra dotterbolag som jobbar inom industrin använder den produkten. Så det är också ganska bra synergier däremellan. Så att man är på industrin, man bygger helt enkelt ställning på industrin. Och kan man tänka sig att det här är en typ av förvärv där vi kan se tilläggsförvärv inom de områdena? Absolut, det är vårt andra förvärv inom det här området. Så att vi hade ju Haikon innan som egentligen täcker in norra delarna av Sverige. Och nu gör vi ett förvärv som täcker in Göteborg och södra delarna av Sverige. Så att det passar ju väldigt bra. Vi saknar väl lite i mitten där då, så att de här ska mötas. Så att det är klockrent exempel på där vi kan liksom hitta två bolag som inte liksom stör varandra utan bara kan hitta liksom best practice och hjälpas åt. Till exempel båda använder samma ställningsleverantör. Man har samma IT-system och IT-plattform. Mm. Så att där är det ju väldigt mycket positivt. Och jag antar att, för du sa att alla de här har processer som har pågått eller dialoger som har pågått under ganska lång tid. Så att, två av dem i alla fall. Och sen den andra var ju liksom inte så lika länge, det var inte flera år, men nej. Där var vi själva. Men det är ändå ingenting som, så att säga, det är som vanligt förvärv, det var ingenting som... Det var slumpen som gjorde att de föll just nu. Så det är ingenting som man ska se som en ny förvärvstakt. Nej. Eller någonting. Utan det är som vanligt i förvärvsvärlden. Att de faller in där de faller in. Man råkar, man kommer precis överens. Jag tror jag pratade om det någon gång för ett par kvartal sedan också. Att det är ju liksom två parter hela tiden med förvärv. Det finns en säljare och en köpare. Va? Och ibland så kommer alla samtidigt och ibland kommer ingen. Mm. Och nu var det väl så att det kom liksom tre lite större samma kvartal. Så det är klart, det har ju påverkat kanske vår skuldsättning lite grann. Men det har ju också att göra med att vi får ju betala köpeskillingen idag, men vi får ju liksom inte in i bitan förrän liksom den rullar in successivt. Men samtidigt så jag tror att du skriver i rapporten att fokus för 2023 är också att få in de här förvärven i. Absolut. För det är ganska stora förvärv, så jag antar att det är ganska mycket integrationsjobb att få in dem. Så det i sig kanske tyder på att det kanske blir lite lugnare på förvärvsfronten. Ja, jag tror man ska se det återigen som vi hade den här diskussionen du och jag lite kring. Någon gång tror jag fick mig en liten känga av det att du hade sagt till mig så att det var ganska låg förvärvstakt det här kvartalet. Och det är som jag säger, så här, man får inte titta på det på kvartalsvis, man måste titta på det mer på årsvis kanske och rullande 12 eller något sånt där. För som jag säger, de kan komma i lite så här omgångar. Och nu kom det en stor omgång i Q1. Då kan man kanske... inte se att, jag bara gissar någonting, men då kanske det inte kommer så stor omgång i Q2 eller Q3 eller 4, alltså så här, utan man får ju te lite liksom hur mycket orkar vi med på ett år. Mm. Vi orkar inte med hur mycket förvärv som helst, för som säger, vi ska integrera det, vi vill inte ta upp för mycket skuld, utan vi vill ju hinna göra en del med vårt eget kassaflöde och sådär, så att det finns ju vissa begränsningar som gör hur mycket orkar vi med. Liksom. Så att... Men samtidigt så kommer det någonting så har ni inget problem att plocka på mer. Utan nej, det här, nej, men utan... precis så är det ju. Alltså man måste ju i den aspekten tror jag är viktigt i en sån här bolag som oss. Vi försöker hitta, vi är nischförvärvare, vi försöker hitta i vår nisch. Alltså då måste man vara liksom opportunistisk och där när det händer. Då kan man inte sitta med armarna i kors och säga att nej, men nu passade det inte i vår tidsplan. Och då tror jag man är på fel ställe. Liksom. Utan vi måste hela tiden vara aktiva. Och sen kan man liksom säga nu att ja, men vi behöver inte springa benen av oss här och nu. När vi har gjort så mycket fina förvärv i Q1. Utan nu kommer något så kommer något. Och då kommer vi vara aktiva och vara där. Mm. Och det är ingenting som har förändrats med listan. Utan det är fortsatt aktiv lista och dialoger som pågår. Och som jag sa här, exempel med lysteknik. Jag menar, de träffade vi 2017. Det är jätteviktigt att fortsätta... ha den dialogen igång och träffa liksom bolag som du och jag kommer stå och prata om här 2027 som vi kanske träffar idag. Vi måste ju fortsätta träffa dem, för de kanske vi ska förvärva om 4 år. Så att man måste hela tiden jobba, man får aldrig pausa, det tror jag är väldigt farligt. Och marginalen då, den återhämtas ju någonting. Mm. Vad är de främsta drivkrafterna bakom? Jag skulle säga att vi har kanske haft ett litet tapp som vi har pratat om, att det har varit en del
liksom tuffa diskussioner i vissa projekt och liksom kring alltså liksom att projekten har börjat skrivas ner lite grann för man har inte tagit höjd för den liksom prisökning som har varit och så. Det har väl liksom plattats ut lite mer skulle jag säga. Vi har det mer under kontroll. Så att installationsbusinessen är liksom mer utplanad på ett annat plan om man säger så. Och sen så har vi att industridelen går väldigt bra just nu. Så det är väl det som liksom lyfter det hela. Så att den enkla analysen är att man kan vänta sig någonstans ändå att ni har bottnat ur och sen så är ni på väg tillbaka mot, så här, ni siktar mot det målet som, ja. Som ni har. Ja, det är en alltså, bra tolkning. Vi siktar allt. Precis, målet är där det är och dit hoppas vi att komma och har absolut målsättning att nå dit. Och så småningom vill vi säkert komma förbi det målet också, men man får ta det lite i taget. Mm. Och slutligen då, vad är fokus för resten av året? Jag är inne på det lite. Nu har vi ju gjort, som du sa, ganska många förvärv. Här gäller det att liksom få in dem i gänget, få dem att känna sig hemma, anamma Instalco-kulturen och tycka att det är roligt att vara en del av Instalco. Såklart ska vi fortsätta titta på förvärv. Vi har fortfarande pengar på banken och vi genererar ett bra kassaflöde, så att absolut ska vi fortsätta titta på det. Men sen är det liksom att jobba med marginalen och få tillbaka. Den ligger under vårt mål. Den vill vi ha tillbaka. Robin, stort tack för att du kom hit och pratade med oss. Tack för att du kom. Tack för att du tittade. Tack.